Säsongen inleddes med ett par nya nyförvärv och bland annat så värvades Tommy Pöllinen från den norska högsta ligan. Det känns rätt så skönt och har den sista pusselbiten i vår spelartrupp klar. Trots att han var skadad de första 12-15 matcherna och ändå valde att spela blev det en dundersuccé, det vet vi. På 51 matcher blev det 55 poäng. KK-TV presenterade en del nya produkter, såsom KK Countdown och 2 minuter i utvisningsbåset. KK-TV gjorde seriösa presentationer och spelarintervjuer som ibland inte gick så bra. 2 minuter i KKs utvisningsbås. 2 minuter i KKs utvisningsbås med nummer 89, Johan Pettersson. Är du redo för 2 minuter i KKs utvisningsbås? Absolut. Då kör vi så det rike. Var kommer du från? Kalix. Kalix, var ligger det någonstans? Det är i Norrbotten, högt upp. Kan man bo där? Det kan man. Det är skönt. Okej, hur gammal är du? 22. När började du spela hockey? Hur gammal var du? 5-6 år. Vad spelade du senast då? Vita hästen. Vita hästen, vad är det för någonting? Gift, sambo eller singel? Singel. Oj, då kommer jag med andra ord Karlskronas tjejerna vara ett projekt efter det hela. Det är osagt. Alltså, okej. Okay. Det är inte sambo, men... Aha, han har någonting på gång här kanske. Okej. Okay. Denna års serie var naturligtvis stekhet med alla dessa Blekinge-lag. Derbyna mot Kallinge, Olofström och Mörrum bokstavligen avlöste varandra. Första derbyt mot Kallinge är väl det derbyt som etsar sig fast mest på näthinnan. Förra säsongen var det Alex Brooks som var den stora profilen i Karlskrona. Denna säsongen var det Mr. Bates Battaglia. På meritlistan finns bland annat 291 matcher i AHL, 580 matcher i världens bästa liga NHL och 17 i finska SM-ligan. Han har haft landslagsuppdrag där det blev 15 matcher i 2 VM för USA och som resulterade i ett VM-brons 2004. Han har även deltagit för Carolina Hurricanes i Stanley Cup-finalen 2001. Bates Battaglia satte sig i respekt direkt hos motståndarna och med sin rutin var han verkligen en tillgång. I sin debutmatch mot Olofström så tog det inte mindre än 25 sekunder innan Bates Battaglia presenterade sig för Karlskrona-publiken med ett stenhårt skott i mål. Så här lät det direkt efter matchen intervjun med Bates om sin debut i KK-tröjan. What do you think about your own performance during this game? I think I played okay. My legs were a little tired, but to be expected after the travel and not being on the ice for a game since I think April. So it was good to be out there, good to get the legs out, and I look forward to the next one. Grundserien var lite upp och ner där KK blandade bra resultat med mindre bra. Så här lät det när Mats Johansson, Tobbe Karlsson och framförallt KKs huvudtränare Thomas Kempe summerade grundserien innan allettan satt igång efter jul. Ja, russin i kakan är att vi har nått den sportsliga målsättningen. Att vi klarar det här målet med god marginal och kommer topp 4 som var ett första mål, det är ju helt kanon. Det är mycket som är positivt och att vi har fortsatt utveckla vårt sätt att träna både unga och gamla i föreningen som gör att vi kommer få framgång. Och vilken framgång det blev för Kempe och laget, men först lite om allettan. Inledningsvis så förlorade KK sin första match mot Kristianstad. Det mest anmärkningsvärda var ändå att just Kristianstad vinnare av grundserien inte lyckades ta sig vidare. KK spelade bort skåningarna för andra året i rad från playoff och kvalspel. Nyckelmatchen sägs ändå vara hemmamatchen mot Vita Hästen som skulle visa sig vara viktig psykologiskt inför KKs fortsatta framfart. KK slutade tvåa i allettan och gick direkt till playoff.
I och med andra platsen så gick man vidare direkt till playoff 2. Där väntade en tuff drabbning mot Östersund IK. Ett Östersund som visade sig vara tuffare än vad Karlskrona-publiken hade förväntat sig. Andreas Elufsson som värvades in tillsammans med Johnny Ågren avgjorde matchen med ett stenhårt skott i krysset i sudden death. Grymt mål av Elufsson. Lika glada som KK var över avancemanget, lika besvikna var Östersundspelarna efter förlusten. I och med vinsten mot Östersund så väntade playoff 3 och återigen Norrköpingslaget Vita Hästen. Karlskrona vann första drabbningen och så här lät det direkt efter slutsignalen med matchhjälten Kristoffer Söder. Nej, nu har man väl hunnit lugna ner sig lite, men när man såg att pucken gick in så var det total glädje. Vad hände i kroppen i det läget? Nej, jag vet faktiskt inte. Det är nästan svartnat. Jag kommer inte ihåg riktigt tills jag var i sarghörnet. I och med att Vita Hästen hemma vann returmötet så blev det en direkt avgörande match i Norrköping. KK stod till slut som vinnare där taktiken var helt avgörande. Karlskrona hade avancerat till kvalserien för andra året i rad. KK inledde kvalserien med att chocka publik och motståndare. Man pulveriserade Borås borta med 2-7 och hemma så slog KK Sundsvall med förkrossande 4-1. Karlskrona hade svårt mot Olofström i serielunken och det var först i allettan som vi tog första segern. Den viktigaste matchen lagen mellan var den sista matchen hemma i kvalserien där KK vann med 5-3. KK hade återigen visat sig vad som bäst när det gäller. Nej, jag tycker vi genomför matchen ganska så bra. Det är klart att vi har några dippar och det får ganska mycket utvisningar mot oss. Och vissa är väl helt rätt. Vissa får vi skylla oss själva för att vi får lite för grova dippar i vissa moment. Men annars så tycker jag att det är stabilt. Vi vinner med 5-3 och det är härlig kamp där ute och det var skönt att vinna matchen. I och med vinsten mot Olofström så hade KK allt i egna händer i bortamatchen mot Sundsvall. KK hade köpt sändningsrättigheterna att sända matchen på storbildsskärm i Telenor Arena. Vilken hockeyfest det blev. 1540 personer såg när Karlskrona vann med 2-6 och platsen till Allsvenskan var klar. Förväntansfulla supporters väntade på laget utanför arenan för att hylla den på natten när de kom hem från Sundsvall. Sista matchen mot Borås var en enda stor hyllningsfest till laget. KK vann även den sista matchen med 4-2. En fantastisk säsong var till ända. Thank you.
Mats Johansson, ordförande Karlskrona Hockey. Alltså helt sjukt bra känsla, eller hur? Ja, det är magiskt. Det är magiskt att se hur, liksom, hur publiken älskar det här laget. Och hur vågen går i Telenor Arena. Och liksom 3400 är fullsatt. Det är magiskt, är det. Alltså vilken stöd det var det. Den här kvalserien nu sista matchen på att spela hem. Spela upp oss i Allsvenskan. Det är sånt jävla tryck. Jag tycker det är så underbart. Det är bara att titta på folk av här ute. Det är... Även om man har haft ett par dröm som NHL-spelare eller någonting, så är det här jävla drömmen på att spela inför ett sånt jävla tryck på läktaren. Well, I guess that game, the game two nights ago, just, you know, getting that win and clinching being in the Allsvenska for next year is just, I think that was the biggest you know, positive since I've been here, and that was just an awesome feeling. See all the fans that came, and I mean, it was awesome. Let me interrupt you and say I want to thank you guys. You know, everyone's been awesome. Everybody was so friendly, and the fans are great, and I was just happy to be here. Nej, klart, det var superinspirerande att få gå ut här och lira idag. Liksom, visste att det var slutsålt och att det skulle hända lite grejer ute, så superkul, va? Ja. Fantastiskt. Allsvenskan med Karlskrona Hockey. Som jag sa innan, idag att jag har inte fattat ännu att vi har gick upp dem. Det måste ta vecka eller två innan jag fattar och förstår vad vi har gjort. Det är så riktigt stor del, hela stan och klubben och deras, den fansen vad vi har. Att det tar tid innan jag fattar hur mycket det menar. Ja, man vet, fattar väl inte riktigt som alla andra, antar jag. Säger det väl overkligt lite. Man kommer och funderar, jag har nu då liksom, eller vad händer nu? Andra gången, Skövde först, nu Karlskrona. Vilket känns bäst, tycker du? Ja, det här är ju... Det är svårt att jämföra, alltså, men det är ju... Karlskrona är bättre, eller hur? Ja, okej. Ja, jag menar det. Du, är bara lite så här kort, summera den sista veckan och det har varit här, Sundsvall och så vidare. Nej, men det är ju kvalserie, så att man kommer till ett tillfälle då man ska slå dit spiken, så att säga, och det var ju uppe i Sundsvall. Och jag tycker vi hanterar det på ett jättebra sätt. Man ser ju på killarna att det är speciella tillfällen, speciella matcher. Men sen kommer vi i det här läget när vi leder med ett mål, och då lossnar det mer och mer. Och vi har ett bra grundspel som vi förlitar oss på. Det har funnits något speciellt med den här truppen, det har känts redan från början. Firandet fortsatte flera dagar efter, och bland annat på Klapeida-platsen i Karlskrona. När man kommer till Norrköping, så det är inte den mest ödmjuka staden, kan jag tycka. Varken publiken eller sekretariatet. Ja, deras speaker har ju lite grejer för sig. Bland annat så låter det så här när vi kommer in. Det måste jag tänka till här. Är ni med, boys? Ja! Välkommen till Sveriges huvudstad Norrköping, och särskilt välkommen till nummer 44, Timo Leinonen! Och in på isen välkomnar vi världens bästa hockeylag, Vita! Hästen! Vita! Hästen! Vita! Hästen! Så därför känns det extra skönt att du slog ut dem. I just told them that they're gonna leave. How are you? I'm good. Put this in a context. Your career has been... It's crazy. I haven't seen anything like this before. This is amazing. All the fans coming out like this is crazy. It's awesome. I'm so happy you guys are out here. You have a lot of friends back in the States. I asked you yesterday, do you have anyone who you can call? You know a couple of guys who have done some NHL games? Oh, you mean to come here? Well, I'll do what I can. I'll see who can get out here. When you come out of retirement yourself. How have you been here in Karlskrona? How's it been? It's been great. I mean, like I said, the fans are amazing, the guys are great, everybody's been super nice, and it's just been a great experience.
What is your greatest moment except when we went up? Have you some moment from the season? Yeah, just getting interviewed by you is my favorite part. I look forward to that every day. So that's my most exciting part. I could call you once in a month. We could take one over the phone, Skype. Sure, yeah. I'd love to see your face every day. I look forward to it. Ah, that's great. I want you to... Det kan jag prata svenska med i och för sig. Ge killen en stor, jäkla varm applåd. Det är vi som är Koko! Det är vi som är Koko! Det är vi som är Koko! Det är vi som är...